Kan du liksom ge lite förklaring till hur de hänger ihop egentligen? Ja, det kan jag göra. 1902 så började de bygga en bil som heter Rambler, och det var efter att de byggt cyklar innan som heter Rambler. Och den fabriken höll på till 1916, och då hade en man som heter Charles Vinesh, som hade gjort karriär inom GM. Han hade tröttnat på GM-kulturen och ville starta eget. Så han köpte fabriken, och då var det en Nash. Sen om vi flyttar upp på tidigt 50-tal så skulle Nash ta fram en liten bil. Och då tog de tillbaka det gamla Rambler-namnet. Så ett tag då körde de Rambler på hela modellserien. Och sen då 54, då började det gå lite trögare. I början efter andra världskriget var det ju väldigt lätt att sälja bilar. Sen började Ford och Chevrolet med ett priskrig som knäckte många av de små tillverkarna. Men Nash hade väldigt bra koll på ekonomin, så de var inte någon kris, men de såg ändå att framtiden behövde de slå ihop sig några små tillverkare. Så han, det var en man som hette Mason som hade varit efterträdare på Nash. Han började prata med både Studebaker och Packard och Hudson. Nu var det så att han kom ifrån kylskåpsbranschen, och det gjorde även chefen på Packard. Så chefen på Packard krävde att han skulle få bli vd, och det sa Mason nej till. Och det gjorde att Packard och Studebaker kom aldrig med i den här konstellationen, utan det var Hudson och Nash. Och Hudson gick jätteback de där åren i början när de slog ihop sig. Så många tyckte affären var en dårskap alltså. Men det lyckades i alla fall, så det blev en bra affär. Och då man startade AMC eller? Ja, de bytte då namn till American Motors Corporation. Och det var första maj 1954. Men sen så började det ju som de här märkena försvinna. Hur gick det till? Ja, det var nog en väldigt dålig affärsstrategi. För sent 1957, i och med att det satt människor både från Hudson och Hudson, så var de mer gentlemän än affärsmän. Så när de skulle plocka bort, börja diskutera och plocka bort märken, så tog de bort både Nash och Hudson. Och kvar var Rambler. Så då hette de Rambler under början av 60-talet, ungefär 1966. Då bytte de namn på toppmodellerna på den här ambassadören. Och sen hade de då en för stor sportbil hade de fått fram då, som hette Marlin. Och den från 66 var en AMC. Och det gjorde ju bara förvirringen total på den amerikanska marknaden. Och man bytte inte namn på Coca-Cola till läskeblask, man behåller namnet. Men de var gentlemän mer än de var affärsmän tyvärr. Så det gjorde de en liten miss. Så därför är detta en AMC-ambassadör. Och det här är alltså en bil med självbärande kaross, men ändå så många stolar och cabriolet. Det stämmer gott. Plus att det är skruvfjädrar runt om. Det är konvexa sidorutor. Det är galvat i bärande i karossen. Och vilken årsmodell är det här? 1967. Så det här är ju faktiskt en fantastiskt välbyggd bil. Det är en mycket välbyggd bil, ja. Absolut. Men vad var det som gjorde att hela det här var det här gentemannamässan som gjorde att de var för lite affärsmän så att det sakta men säkert sen bara försvann? Nej, de fortsatte faktiskt ända upp till 1987. I början av 80-talet så behövde de ju återigen titta efter någon att samarbeta med, och då föll lotten på Renault. För de hade haft ett samarbete på 60-talet där de skickade omonterade karosser till Europa. För Renault saknade en stor bil, och då gjorde de alltså en Rambler Classic som då där i Frankrike hette Renault Classic. Så det fanns en gammal kontakt där. Då var det ju bara så att när de började tillverka Renault-bilarna så höll inte de samma klass. Och det var ju inte vad jänkarna var vana med komfortmässigt och så vidare. Så de kom ganska snabbt i kris där. Och Renault hade aktiemajoritet, så de styrde vilka bilar som skulle byggas. Och det gjorde ju det att Renault gjorde en brakförlust på detta. De investerade pengar och de kunde inte sälja. Det är en jättelång story. Men det slutade i alla fall med till slut att Renault var trötta och ville ur den affären. Och då gick Chrysler in och köpte det som var kvar av American Motors. För de ville komma åt en division som heter Jeep. Mm. Och det är det som är kvar av American Motors idag. Det är Jeep-divisionen. De fyrstrivna bilarna. Vilken, alltså det här är så intressant. USA
I bilens barndom, då ledde de utvecklingen, alltså självstarten, automatlådan, power.